var det äntligen dags. Det har varit så att det är faktiskt några som har frågat efter om vi skulle kunna börja vlogga. Och jag tänkte väl då att ja, varför inte? Tanken var att jag skulle göra det första avsnittet ihop med Albin, min kompis, som ja, det är han jag sett på min story på Instagram, som alltid ställer till med problem. Det är ju alltid han som börjar och hittar på alla dumheter. Filip, varför har jag McFlurry i min cheeseburger? Det är ju så jävla gott. Du är helt jävla totalt värdelös. Du har aldrig beställt om det inte var för min skull. Ja, men alltså Filip, vi kan ju inte ha glass i min cheeseburger. Smaka. Det är så jävla nice. Det är så jävla gott. Åh. Men idag är han faktiskt ute och tofflar för någon. Eller ute och går med hunden. Han har ingen hund, nej just det. Han är inte här i alla fall, så vi får helt enkelt klara oss själva. Det blir mer med honom framöver, antar jag. För han brukar vara här typ jämt. Ja, här till exempel har han varit. Det här är... Vi ser här, kladdigt på rutorna. Här har han varit och sprutat fireball med en vattenpistol. Så det händer någonting hela tiden. Och det var just det jag tänkte, att jag ska helt enkelt sluta med att lägga upp stories. Det är ju helt enkelt bättre att bara sätta upp det och göra små filmer av det. Små korta filmer, typ 5 minuter eller någonting, 10 minuter kanske. Lyckas sällan med det, men vi kan försöka i alla fall. Så jag tänker att vi ska bara klippa ihop lite gött och filma allt. Precis allt, när jag målar, städar toaletten eller bilar eller precis vad som händer i vår vardag. Allt kaos, för ni som har följt mig på Instagram märker kanske att det händer väldigt mycket, väldigt ofta. Och det beror på att jag får mina ryck ibland. Och det ska gå undan, det ska hända mycket. Och vi gillar handla saker. Det är jävligt kul. Som många av er vet så hände en liten olycka med min Cadillac. Och jag tänkte jag skulle prata lite om det också. Det var nämligen så att jag sålde min Lincoln, var tvungen att ha en ersättningsbil. Och jag köpte min Cadillac, en Fleetwood 75. Vad betyder det här nu, kan man fråga sig. Det betyder helt enkelt att Det är en Cadillac limousin. Den är alltså, jag tyckte Lincolnen var en väldigt stor bil, men man kan ju inte byta ner sig, så jag skaffade en brutalt mycket längre bil. Den är faktiskt hela, ja, hur lång är den? Vi ska se. Vi lägger ut den här så typ, där typ, så, och så går vi hit. Och så går vi hit, där har vi så, 2 meter. Där har vi 4 meter. Och där någonstans så. Den är alltså hela 6 meter långare. Vi ser de här långa dörrarna, kolossala, med det kolossala utrymmet inuti. Sjukt va? Ja, en trevlig bil. Men olyckan var framme, vi var i Lysekil ute och testade bilen. Och vi ska åka hem från Lysekil och vi blir helt enkelt stillaståendes på motorvägen på grund av att det är köbildning. Det kommer då ett fordon vi ser i backspegeln som kommer upp väldigt tajt intill. Vi ser att han saktar ner, men vi tror helt enkelt att han helt enkelt trycker på fel pedal. För rätt som det är så trycker han full gas rätt upp i häcken på oss. Så ja, detta är min nästa projektbil. Luften och allt står på bänken och väntar här. Det är den jag tänkt bygga på. Men det får helt enkelt vänta. För att vi har helt enkelt nu ett försäkringsärende som måste redas ut först. Så den får stå här och skämmas lite. Men det slutar inte där, utan jag har ju faktiskt köpt in en av mina drömbilar. Jag tänker inte berätta så mycket om den. Den får 1950 shoebox, en business coupé. Jag har gjort ett tidigare avsnitt om den med Björn Enghed när han ägde den, min kompis. Så jag tänker att ni får titta på den istället, så får ni allt ni behöver veta om den. Men här är den i alla fall. Det är alltså en fullt patinerad 1950 års showbox, vilket jag tycker är så jäkla häftigt. En bil med årsringar. Och den får helt enkelt bli vår nya åkbil och lite rullande projektbil. Vad ska vi göra med den, kan man fråga sig då? Jo, jag tänker att när vi inte är ute och super och skojar på dagarna, så ja, det låter lite. Så ser ni här att den är rätt så trasig inredningen och det finns en hel del att göra. Men jag tänker att interiören är ju en rätt kul grej att fixa med. Och
Tänk vi ska lackera lite prylar och så. Vi ska se om vi kan få ut den som cementbrädan här. Jag vet inte riktigt hur den är konstruerat den. Men det står på listan. Sen ska vi se om vi har råd att få dit lite luftfjädring också. För det vore jävligt gött om vi kunde få ner den stacken på backen. Det vore jävligt coolt. Vi ska se här. Får man ändå få in där. Men det är det ni kommer få se i alla fall. Så jag hoppas ni uppskattar det här. Det kanske kommer vara lite stelt och lite svårt i början. För det tar en stund innan man vänjer sig vid det här. Men vi vänjer oss. Det blir nog kul så småningom. Men vad ska vi göra idag då? Ja. Idag behöver vi faktiskt måla. Här kan vi måla lite. Det blir säkert kul. Så. Jag får lite färg här. Vi har faktiskt monterat i garageport. För jag köpte ju en för lång bil som sagt. Och jag lyckades inte komma in med den här. Man måste svänga in på min plats. Så jag fick helt enkelt sätta i en port till. Så nu är det lite efterjobb till det. Och för att göra detta så smidigt som möjligt, så, eller så smidigt och så säkert som möjligt, så har vi ju självklart hyrt in en byggställning. Vi har på oss skyddsskor. Och vi kommer använda oss av maskeringstejp för att inte smutsa ner glaset. Men helvete vad krokiga de är. Får vi rikta någon då? Därför vi ska filma allt vi gör, för att ibland så, trots att vi vet hur man ska göra, så gör vi fel lik förbannat utan att tro att det ska gå åt helvete. Så det är ju lika bra allt på film. Men i alla fall, det är just sånt här jag tänker att vi ska filma. Alltså allt. För det är då det blir bra. När man liksom inte vet riktigt vad som ska hända. Och rätt som det är får ni se precis det ni vill se. Eller det ni absolut inte får se. Det är ju upp till bevis. Vi får se helt enkelt. Men roligare än så här blir det inte då. Så luta dig tillbaka och titta när jag målar. Viktigt att ha färgen i så här liten burk. För om jag håller i hinken kommer den garanterat ligga på marken. Så är det inte så jävla noggrant. Jag har lyckats få tag i en lokal sen några år tillbaka där jag har ganska fria händer faktiskt. Jag får fixa till och greja ganska mycket som jag vill på grund av att lokalen är ganska sliten. Och det är lite det ni kommer följa mig. Så ja, ni får se våra dumheter och lösningar. Det går fort. Det viktiga är att det ser bra ut på Instagram typ. Nej, absolut inte. Men det viktiga är att vi har roligt. Och att det går att använda lokalen och faktiskt vara här utan att vara för rädd om den. Så vi är tacksamma för det liksom. Men vi sticker upp och tittar på helhetsintrycket. Kom här. Så vi upp här. Här blir det förvaring. Så som fan kan vi ju filma när vi städar någon gång. Så bra. Men här har jag påbörjat lite. Här är vårat lilla fikarum kan man säga. För vi är ju sådana där fake raggers som kallas. Men vi har biljardbord, vi har satt i lite fönster. Vi håller på att bygga en bar här. Vi har lite eldragning här, det gör jag inte själv. Men vi ber någon annan göra det så det ordnar sig. Så, här ska det bli ett kök. Det ser ut som ett helvete här nu. Men det blir säkert bra sen. Men häråt. Genast fräscha. Allt ljus vi kan få in här ger ju lite bättre rymd och det blir trevligare att vara här. Och
skruva och greja. Och ni ser bättre i filmerna. Så alla sådana små detaljer är ju bra att göra. Nu hade jag ingen bra content idag, så jag tänkte att jag målar lite. Jag tänker att varje avsnitt här får mig att göra något jag inte hade tänkt göra egentligen. Så, så det är bra på sitt sätt. Så ni får helt enkelt... Ni får se det ljusa i att jag får någonting gjort. För det får jag aldrig annars. Film är bra, för då känner jag lite press. Och så kanske är något kul. Tack för mig, det var allt för denna gången. Ja, fattar man ju att man tappar färgburken över hela tröjan. Så nu har jag fått duscha hela tröjan här nu från färg. Allt sånt där händer när man slutar filma. Varför är det så för? Så är det. Sånt händer. Tjena, tjena.